Hej där, hur mår ni? Är ni sugna på lite mer Clara Henry? Det ska ni få. Men eftersom det här är sista avsnittet för säsongen så ska ni få följa med mig backstage på mitt jobb. Jag jobbar alltså som studioman här på Med Clara Henry. Det innebär att jag får träffa de coolaste, underbaraste och ballaste kändisarna i världen. Som idag till exempel så ska vi träffa de härliga killarna i Det vet du. Häng med! Hej på er killar! Klara kommer snart. Jag hoppas att ni har allting ni behöver. Jag tror att vi fick med det mesta som ni skrev faktiskt. Vad är det här? M&M's som ni bad om. Vi brukar bara bruna. Det är, vi har på riden att det bara ska vara bruna. Hur fan kan det komma med färger? Det är så jävla dåligt. Ja, men det löser vi, självklart. Fixade ni Andreas Wik? Ja, där just det. Ja, nu kör vi. Jävlar, kör. Du kan gå nu. Hej Klara, vad bra att du kommer. Du... Öppna inte munnen om inte jag ber dig, okej? Okay? Du luktar illa. Jag kände också. Du kan ta min plats. Men ja, då börjar väl vi bli ganska färdiga då för att gå till studion. Ja, fast nu är det ju för sig jag då som bestämmer när vi går in i studion. Men det börjar nog bli dags för att vi skulle alltså, ha... Hörru, vad är ditt problem? Så jävla pin, vi bestämmer när vi vill börja. Här får jag den. Hej. Ja, vi vill ha en jacuzzi till logen. Går det att få lite snygga tjejer? Killen, ni ska ju fan vara på Garbo som 2 timmar. Och spela. Ja, visste ni om det eller? Ja. Vad fan, då måste vi köra nu för fan. Ja. Alltså, vad har ni på med? Bra, hej. Fan, vad dåligt styrt. Nu kommer vi för sent. Ja, som sagt, världens bästa jobb. Jag får ju träffa trevliga människor och ja, det vet du var ju hur mysiga som helst. Håll käften! Till säsongsavslutningen av Med Clara Henry och dagens gäster är, det vet du, yay, Chris, Johan och Tore. Hur är läget? Det är bra. Det är bra. Men vad roligt att ni är här och gästar det sista avsnittet. Jättekul att vara här faktiskt. Jag hörde att ni hade längtat efter att få komma. Ja. Tor hade. Tor, han har sett fram emot det här väldigt mycket. Han har ju försökt, han har ju likat dig massa på Instagram och så. Men jag tror inte du följer tillbaka. Jag tror inte jag gör det. Nej. Jag börjar göra det efteråt. Ja, men gör det. Var är DJ Hunky då? Han är ju här. Han är här någonstans. Där borta sitter han. Titta. Åh, vad snygg han är. Med rutor. Ja. Ni gör ju väldigt roliga satirlåtar på YouTube. Hur kom ni på att ni skulle börja med det? Alltså grejen är att vi alltid tyckte det är kul att larva oss framför kameror och sånt där. Så... var det bara en gång vi skulle filma, men vi visste inte hur man gjorde med så här mick. För man var tvungen att hålla en sån här jävla, vad heter det? Boom. Ja. Ja. Så vi bara, men... Brygga. Vad sa du? Jag tror det heter brygga. Nej, brygga, va? Det heter boom. Brygga. Så va? Fan. Ja, skitsamma. Hur som helst, så vi orkade inte med något sånt där. Så vi bara, men vi lägger på en låt och sen så blir det musik. Ja. Mm. Så det var mer en slump liksom. Det var liksom första gången vi gjorde något med musik också. Så det var... Och sen bara fortsätter ni göra. Ja. Så vem gör vad i er grupp? Alltså vi tycker det är töntigt att säga att jag gör det. Men jag och Krille skriver och gör allt liksom. Tor är bara med. Hänger på. Och Hunk? Hunk är snygg med rutor och DJ. Så du skriver ingen musik eller någonting alls? Nej. Men ändå, jag ser mig lite som lagkaptenen ändå. Jo, men för att jag är alltid med liksom. Och så snackar jag liksom med killarna när de är nervösa. Det här kan missuppfattas ordentligt. Ja, Chris och Johan är ju lite som ett gift par typ. Och Tor är det där stackars barnet som är inlåst i källan. Nej, men Tor är ju lite så här, jag skulle nog säga att han är motsatsen till oss på många sätt. Samtidigt som han är väldigt lik oss också eftersom vi har samma humor och sådana där saker. Men han är ju... Han är lite slarvig och sånt, och det tycker vi är lite kul. Men vi tycker att han är så rolig, så det är värt att ha med honom, även om han förstår. Och alltså, vi har aldrig varit... Vi blir inte sura på riktigt. Vi har aldrig varit sura på varandra någonsin, tror jag. Eller jo, en gång när Tor tog bort min Facebook, då blev jag lite sur. Ja. Det var jävla... Varför tog du bort hans Facebook? Jag anmälde, för Krille la upp så här photoshoppade bilder på mig. När jag gjorde saker som...
så som var störda. Så det tog jag report. Ja, jag hade ett album som hette så här Tor. Så var det så här photoshopade bilder på... Ja, hade lite bruna tänder och sånt. Och lite olämpliga saker kanske, men ändå. Jag tror inte du förstod konsekvenserna. Nej, jag fattade inte att det försvann. Jag trodde typ att bilden skulle försvinna. Asmycket roliga videos och sånt som vi hade där när vi var små. Som inte finns kvar nu på grund av Tor. En stor del av oss har försvunnit på grund av att Tor fick dålig känsla. Men Tor, hur känns det att vara gruppens svarta får? Ja, många kan väl tycka att jag är det liksom. Men jag, igen, jag känner mig lite som kapten på båten. Svart får, det är ju... Det vinklas så kanske. Men bakom stängda dörrar liksom, det är... Det är ofta jag som säger vad de ska göra. Alltså det där kan du inte sitta och säga, Tor, för nu tror folk det. Vi ska ju talar alltid sanning i Drutu, det vet du. Brukar ni ha det här problemet att ni vaknar på morgonen och så är ni helt så här jobbiga i rösten, att ni knappt kan prata? Alltså det är typ när man blir väckt av att någon ringer, så ska man svara och låtsas inte sova. Då kan det bli riktigt sjuk röst ibland. Vi ska faktiskt kolla på ett inslag nu där alla som har det här problemet får hjälp med att handskas med sin morgonröst. Kolla här. Bland det värsta man vet är när någon ringer på morgonen. Du vet att du kommer låta som någon som aldrig har använt sin röst. Hallå. Det är Klara. Det är Klara. Nu är den här Kelas morgonröstgympa. Och välkommen till Kelas morgonröstgympa. Se efter mig. Packa, pappas, kappsäck. Packa, pappas, kappsäck. Har du sett här kattare? Kattare, kattare. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Savinja! Jag dödade min fas. Morgonröstgympa finns i alla nyanser av rosa någonstans nära dig. Hallå. Plomman stod på en hatt. Varför hatt? Jag tolkar det som att det är väldigt svag tatuering. Åh, helga natt. Eftersom det börjar närma sig jul så tänkte vi idag göra en god gärning. Det är nämligen så att de äldre ofta glöms bort i julgemenskapen. Så jag tog med mig, det vet du, och vi åkte till Attendos ålderdomshem för att visa upp ett vackert Lucia-tåg. Natten går tunga fjält. Oj, sorry. Runt går stuva kring jord som sol förlät. Då i vårt mörka hus stiger med tända ljus Sankta Lucia, Sankta Lucia. Staffan var en stalledräng. Vi tackar om nu så gärna. Han vattnade sina fålar fem. Att för den ljusa stjärna ingen dag. Nej, men det är fel text. Jag kan inte den här. Jag heller. Då... Här kan något. Vadå? Du ska köra. Du ska köra in mig ensam. Nej. Jo. Du sa att du skulle köra. Sa jag? Du sa ju visst att du skulle köra. Ja. Okej. Och helga natt. Och helga stund för världen. Då guda människan till jord. Shit. Alltså, det är helt fel. Och helga natt. Det är bara ord. Jag vet inte vad jag ska... Nej, men ge mig melodin bara. Och helga natt. Och helga natt. Det var inte så. Och helga stund för världen. Då guda människan till jord och stift. Kan inte ni ta den? Jag är inte van vid att sjunga för så här stor publik.
Själva stilla natt. Stilla natt, allt är fri. Stjärnan vit skiner på barnen i stallet. Shit, vad svag röst. Tipp, tapp, tipp, tapp, tipp, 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 tapp, tipp, tipp, tapp. God jul önskar Clara Henry och Dina. Natten går tunga fjär. Ni spelar ju väldigt mycket runt om i hela Sverige. Mm. Var är ni mest populära? Det är fan samma överallt. Det är ingen skillnad. Alltså, ingen alls? Alltså, nej. Om man skulle säga så här dragmässigt så är det ju... Alltså, vi är inte mindre populära i Stockholm. Mm. Men om man tänker bara på spelningarna, då är det liksom minst galet i Stockholm. För att här är vi ju ifrån och folk känner oss och har sett oss och sånt där. Men Stockholm är lite stelare än resten av landet. Ja, precis. Men när man drar sig till andra städer, då är det så här, shit, det är kanske andra gången jag ser dem i mitt liv. Så blir de så här galna. Så att, men Göteborg det är... brukar vara jävla kaos. Ja, men det är kaos. Alltså, det är bra överallt faktiskt. Inte för att skryta, men liksom vi har riktigt bra tryck på giggen faktiskt. Vad är det galnaste som har hänt? Jag skrev autograf på Pung en gång. Eller menar du under en spelning typ? Ja. Det var en spelning som vi hade i... Landskrona, va? Ja, Landskrona. Nej, det var ju 18. 18 pers? Ja, under hela spelningen. Sju var ett annat grej. Ja. 18 pers. Det var 18 som blev alltså, såhär, antingen svimmade eller blev nedtrampade eller något sånt där. För det var typ 10 000 i publiken. Så det var såhär, jättemycket och såhär, alla höll på att hoppa. Så det var såhär, man bara såg såhär, typ, varannan minut och de bara lyfte över såhär, någon som... Såhär, ja. Så efter den spelningen fick vi såhär, gå bak och såhär, ta bilder och sådana med såhär, jävla såhär, ambulansfolk som stod där med en massa människor. Liksom. Så det var lite sjukt. Typ. Hur kändes det då? Coolt. Mm. Vi bara, yes. Hoppas. Fan, ingen dog. Hoppas. Så vi bara... Ett bra tecken på att man är stor är ju när någon dör på ens konsert. Men ett bra tecken på att man är störst, det är när någon föds på ens konsert. Okej, men era låtar. Skriver ni dem utifrån egna erfarenheter? Jag tänker på typ, den kan inte stå. Ja, nej, men det är Tors. Det är Tors, jag vet. Nu får du tillbaka. Sitter och ljuger och då säger vi sanningen istället. Sanningen gör mest ont. Kör ni mycket på igenkänningshumor? Ja, men det är sånt, vi gör låtar om sånt som vi tycker är kul eller pratar om bara helt enkelt. Alltså det är så här, vi tänker inte så mycket på så, men vad ska vi göra nu för att träffa rätt? Det är mer så här, just nu tycker vi, pratar vi om det eller tycker det är kul eller tycker att det är så liksom. Ja. Så det är sanning, men vi kryddar ju ganska mycket. Men det är ju baserat på verkliga grejer också. Som vi, ja. Ibland. Som man ser och sånt. Ja. I era videos så ger ni ju er själva en ganska douchig bild, om jag får säga det själv. Är ni så på riktigt? I vilka videos tänker du på? Flera av dem. Hur menar du douchig? Ja, men douchigt. Jag vet inte. Jag tänkte mer på fucka ur, hot bitches, ligga med folks syrror. Alltså, men det är i sådana fall för att vi har snygga tjejer med i våra videos typ, så man kan få den bilden. Ja. Men det är lite som Bert, så fall också. Bert är också tjejtjusare liksom. Och han är ingen, och Sune. Han är inte taskig. Och i våra videos så ofta så får vi inte tjejer. Nej. Men i verkligheten är vi väl verkligen inte douchiga. Liksom. Ja, absolut inte. Det är ju jättelångt från oss, tror jag. Men varför är det så kul att sätta in sig själv i en annan sån roll? Alltså det är kul. För det ni gör går ut på. Det är roligt att driva och så här, skoja och vara någon som man inte är framför kameran. Typ. Ja, vi älskar att spela så. Men sen, till exempel, som vi sa, vi vill visa hur vi ser på världen. Vi tycker att bad boys, att tjejer faller för bad boys är så jävla pin. Alltså det är så här, hur kan man gilla ett jävla äckel? Men det funkar ju så. Men speciellt när alla vet det. Alltså det är så här, klyscha nummer ett. Alltså det är så här, typ erkänner också. Ja. Alltså varför inte gilla schyssta? Det är mycket bättre med snäll. Som smsar ofta och vill ses. De är ju bäst. Ja. Sån är jag. Tror ni, eller har folk som ni har träffat ibland fått en bild av er som inte riktigt stämmer med verkligheten? Ja. Ja, definitivt. Tror folk att du är världens klant hela tiden? Ja, alltså folk tror att jag är dum i huvudet. Men det är han nu. Ja, eller, alltså, inte dum i huvudet, men... Nej, men så här, bara... Ja, men... Jag ska ganska dum. Ja, men helt blås bara. Liksom. Tor, det känns som att de är ganska elaka mot dig. Det känns som att du skulle behöva en ny, lite snällare och mjukare grupp. Typ börja hänga med orcherna i Mordor. Men det är en sak som vi har märkt i alla fall bland folk. Det är att många tror
att man ska ha ändrats för att man ska ha blivit någon som folk kan känna igen. Till exempel om man vill ta en bild och sånt. Alltså, jag... Det finns inte i hela mitt liv att jag inte kommer ställa upp på en bild om någon vill ha. Alltså det är så här, hur fan kan man vara så jävla oskön? Vi är till och med så här, om vi är på tunnelbanan så kommer någon fram och vill ta en bild och vi ska gå av. Då åker vi en station till för att ta bilden. Alltså så här, det är så. Sen kan det ändå vara folk som bara, nej men de är fett dryga, de har hybris nu. Alltså det, utan att liksom, de bara tänker så här, men så borde det vara eller så har de nog. På tal om tjejer, träffar ni mycket groupies? Groupies är pina och kallar det typ. Men vi träffar många tjejer. Ja. Alltså så här, det blir så på spelningar och så. Många killar också, så det är inte bara så här. Men det är klart. Tjejer är ju tjejer. När någon står på en scen liksom. Det är som att ta fram en gitarr vid en lägre äldre. Ja, då blir man ju liksom, fan. Det är samma grej. Som Anton Ewald. Mm. Har ni flickvänner? Nej. Ingen? Vill ni ha? Nej. Men drar ni med mycket tjejer hem efter spelningen? Svar ja. Nej, svar. Alltså, vi brukar ju så efterfester och så på hotellet ibland. Så ska jag tolka det som ett ja? Fan vad töntiga vi är. Men det gör vi gör det med killar också. Mm. Fast alltså efter festen. Ja. Ett konstigt ljud. Ja. Men om det skulle vara på en fest eller något någon gång. Kommer det folk som bara, åh, fucka ur. Så här sjunger era låtar och sånt. Ja. Ja. Alltid när man är ute. Det är väldigt mycket sånt faktiskt. Ja. Och det är inte bara från tjejer. Det är väldigt mycket killar. Så kommer nära med breath. Och så är det spot som kommer och sånt. Spot med spritlukt. Ja. Vad tycker ni om det? Vi älskar det. Mm. Berätta hur man dör av kolera. Det är väl att du får så här massiv diarré och så dör du av vätskebrist. Okej. Okay. Då tar vi den. Välkomna tillbaka. Jag sitter här med Det vet du. Vi ska köra en liten lek. Okej. Okay. Jag kommer ställa några snabbfrågor. Oj, oj, oj. Två alternativ. Och så säger ni vilket ni helst skulle välja. Mm. Okej. Okay. Gitarr eller mixerbord? Mixerbord. Justin Bieber eller One Direction? Justin Bieber lätt. Med nya sex låtar. Ja. Faktiskt, alltså det är de senaste riktigt bra. Innan har man tänkt, eller man tycker att han är pin för att han tar av sig tröjan hela tiden och sånt där, men det nya han har gjort, det är bra alltså på riktigt. Mm. Brämhults juice eller Bobby Blandsaft? Brämhults. Ja, den är god. Men jag blandar egen juice hemma faktiskt. Jag har en sån här juice. Han har press. Segelbåt eller Finlandsfärja? Finlandsfärg. Jag har aldrig åkt segelbåt. Jag gjorde det när jag var liten någon gång. Mm. Rådjurssadel eller mosbricka? Mosbricka på Statoil. Jag ser hur alla tre bara fick sådana leenden på sina läppar. Tennisveckan i Båstad eller pingisveckan i Bålsta? Pingisveckan i Båstad. Ja. Vi var nere på det hela Båstad och vi tänkte så här, fan första dagen vi var där för vi skulle ha ett gig. Och det är så här, fan, äckligt, det var riktigt alltså, och det där är så jävla äckligt också att bara för vi kommer från Lidingö från början så tror folk att vi skulle vara så här stekare. Och det är så Lidingö. Långt ifrån vad vi är. Alltså vi är basketkillar. Svanktatuering eller plommonstopp? Plommon. Plommonstopp, en hatt. Så här rund hatt. Vadå plommon? Eller vad är det? Plommonstopp i en hatt. Varför hatt? Jag tolkar det som att ni väljer svanktatuering. Ja. Vadå, hellre en hatt än svanktatuering, eller? Men på sig själv. På sig själv? Tribal i svanken. Ja, men då tar jag nog hatten. Ja, men en hatt, det kan man ju ta av liksom. Jockiboi eller prins Carl Philip? Jockiboi. Det är Tors favorit. Tore gillar Jockiboi. Jag gillar honom. Varför det? Han är underhållande, tycker jag. Mört eller gös? Alltså, jag kan inget om fisk. Jag vet bara att de är, så här, luktar äckligt. Jag skulle nog säga gös också. Är det små eller stora? Gös är som en abborre typ. Den minsta, för de stora, det är äckligt om man så badar i vatten så kan de bita på tårna. Mm. Typ om man hoppar i iser. Mm. Kinsa eller Isabelle Strömberg? Oj, oj, oj. Ja, man ska hålla sig Isabel borta Strömberg. Från de där bloggerskorna alltså. Kinsa känner vi bra. Nej, jag säger Isabelle också. Ja, det gör jag också. Jag säger Kinsa faktiskt. Det gör jag. Hon gillar inte oss. Gillar inte Kinsa? Vi vet inte. Mm. Hon undviker oss. Vi gillar henne asmycket, men det känns som att hon, en gång så var vi på samma ställe och så märkte vi så här, vi bara, oh shit, där är hon. Och så fort vi kom nära så bara försvann hon lite. Mm. Så bara såg man så här, bara sprang hon iväg typ. Alltså, hon det är så här, typ rädd för oss. Ja, så vi blev lite besvikna där. Din syrra eller en gamer? Gamer. Ja. Din syrra är ju oschysst. Ja. Och det kan bli problem. Ja. Pest eller kolera? Alltså, jag har aldrig fattat. Vad är det? Alltså, det är sjukdomar.
Ja, alltså pesten eller... Ja, men okej. Okay. Alltså det är att dö på olika sätt liksom. Ja, men vilket är... Alltså hur, berätta hur man dör av kolera. Alltså, ja. Det är väl att du får så här massiv diarré och så dör du av vätskebrist. Okej. Okay. Då tar vi den. Ja. För pest är typ bölder och skit. Ja, fan. Skit, ja, hellre, kan man... hellre kolera. Ja. Kolera! Det låter coolare också. Tor har haft. Ja. Jag har faktiskt en lek som jag brukar köra med alla mina gäster som heter just pest eller kolera. Så jag tänkte att vi skulle köra nu. Aha. Ni kommer att se två bilder. Så får ni välja vad ni helst skulle vilja vara. Okej. Okay. Åh jävlar. Skulle ni helst ha sumorbrottarkroppar? Åh oh, shit. Åh oh, shit, oh, bra gjort. Eller fyra huvuden på en kropp. Den där. Shit, vad kul jag hade. Alltså, men det är så där lever vi typ. Men fatta om någon hade dålig andedräkt. Ja, alltså, fan, shit, vad jobbigt. Jag, jag är i mitten också. Ja, men jävlar, det där, så, men vi lever ju typ sådär. Så men vi... grejen är att sumobrottare får rätt mycket tjejer, tror jag. Ja. De är så här starka. Jo, jag tycker du ser, ganska, du ser nog ganska naturlig ut här. Ja, det var rätt snygg då, faktiskt. Fan, kolla, jag har ingen hals. Min nacke, det är ändå... Jävlar, det var roligt. Jabba the Hutt, typ. Men det där hade ändå... Fast... Det där är fan svårt. Nej, jag hade valt sumo. Fattar du vilka kungar om vi gick sådär, fyra sumobrottare på stan? Ja. Jävlar. De var ju... DJ Hunk med sumobrottare. Ja. Nej, vi tar sumo. Ja, vi tar sumobrottarna. Ja. För vi lever typ sådär på den andra, så vi kan testa något nytt. Mm. Ni har ju varit ett band i ett antal år nu. Mm. Eller en grupp. Mm. Umgås ni mycket på fritiden? Vi är bara med hela tiden. Hela men just nu så är ju allt vi gör nästan, alltså såhär, det vet du saker. Alltså såhär, det är varje dag vi har nått. Men... Och även om ni inte gör någonting som har det vet du att göra. Ja, men då hade vi hängt med varandra. Ja. Men vi hänger mest på chatten. Ja, vi chattar mycket. Alltså om vi inte hade såhär möten, jag och Krille går ju på möten och sånt. Och sen så har vi gig typ hela tiden. Så då umgås vi ju där. Och sen resten av tiden så chattar vi. Och det är... Men blir man, inte, blir man inte riktigt jävla förbannad på varandra ibland då? Om man umgås hela tiden? Nej, vi blir inte det. Alltså, det är typ så här, ska vi käka på Max eller Pizza Hut? Ja. Alltså, det vi, tuffare än så blir det typ. Nej, vi är inte så mycket... Vi är ganska enkla, tror jag. Mm. Men just nu så lever ni alltså på musiken. Mm. Är ni rika? Rika av erfarenheter, kanske? Alltså, med tanke på vad vi gör så är vi väl det. Alltså, ja. Det är jävligt många som säger så här, man kan inte leva på musik och det är så. Men jag tror nog att de, antingen så har de riktigt dåliga kontrakt för de blev heta när de fick det första gången. Eller så är det för att de inte gör saker själv. Som vi, vi skriver ju allt själv och vi producerar själv och vi framför själv. Så det är liksom så här, det finns ingen annan att ta pengar från och sen, oss. Sen är det ju rätt ont om gig i Sverige. Så vi har ju fått liksom, vi har lyckats hamna i en sits där vi får jävligt mycket gig. Och då får man, det är där man egentligen tjänar pengarna. Men vi skriver också, men... Vissa skriver ingenting och det enda de kan få är för giggen. Mm. Och så tar säkert skivbolagen procent av giggen också. Mm. Plus bokningsbolag som tar procent. Så, här, så det blir ingenting över. Men vi har ju ett bra kontrakt. Alltså, vi tycker ändå att vi är vår advokat för. Ja. Vi får, man, får fan, man får mer pengar än vad man borde för det här är så kul. Som man skulle, alltså, om man hade en så här, inkomst som kom, då hade man betalat för att få göra det här. Mm. För det är så roligt. Det är som att gå på fest varje dag. Liksom. Men hur länge tänker ni att ni ska hålla på med det här? Så länge det är kul. Så länge vi tycker det är kul. Ja, precis. Hur länge tror ni att ni kommer tycka det är kul? Det är typ inte så kul längre. Nej, det är lite jobbigt att göra videos. Så ni vill inte bli som Björn Rosenström och Magnus Uggla och sjunga om ja, alltså, snygga tjejer när ni är 55? Hålla, vi kommer alltid hålla på med larv och sånt. Ja. Men just det här sättet som vi nu, vi kommer vilja utveckla det och göra något annat kanske. Det var allting vi hade att bjuda på i studion idag. Tack så mycket, det vet du, för att ni ville komma. Ja, tack. Tack för att du komma. Väldigt kul att träffa er. Mm. Ni där hemma får också ha det så bra, så syns vi. Hej då! Missa inte nästa veckas avsnitt av Med Klara Henry. Där träffar de här två. Vi kommer att prata om twerking, majarökning och vi kommer dessutom framföra en fantastisk version av Wrecking Ball tillsammans. Nej. Jag skojar bara. Det här är faktiskt det allra sista avsnittet av Med Klara Henry säsong 1. Så beskåda nu denna studio en sista gång innan vi... Och med det här önskar vi er alla god jul! Tack, skitbra. Jävlar vad den stolen fick smaka alltså.